Vill du ha jazzmattan eller housematten? Ta housematten. Vill du att jag hoppar in någon gång? Det kan du göra, när du känner att det behövs. Kör jobbet här! Jesper drog ner din mikrofon. Bara Daniel skulle höra. Nej, det är inte sant, han gjorde inte det. Jag tar två första, det är första ackordet. Det är tonen nummer, alltså tonen A. Tonen A. Alltså skillnaden, jag kan illustrera skillnaden. Ja. Och då vet man att det brinner någonstans. Ja, flyglarm är ju... Det är ju flyglarm. Men, du kunde köra bara frias liksom. Ja. Moriskan imorgon. Okej. Okay. Nu ska jag spela Karl-Bertil Jonssons jul. Jag kom in där för jag kände att det var...